Och välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag så kör vi lite mer Fortnite. Jag tänker att jag vill hoppa här. Det var ett tag sedan jag hoppade här. Så varför inte hoppa här? Varför inte? Vi tar hoppa här. Idag kör vi Fortnite i alla fall. Det var ett tag sedan på kanalen jag la upp något. Det som där. Inte mycket tid, men ja, det som där. Vi tar hoppa här. Får vi se och hoppas vi hittar bra loot. Så får jag hoppas att det ringer med på vår sida. Alltså att vi är inne i ringen en gång i alla fall. Är vi inte inne i ringen som någon gång, då kommer vi troligtvis komma i stormen. För vi, det är svårt att hinna med och loota hela det här stället liksom. Någon annan hoppar här. Det verkar inte så. Det är trevligt alltså. Jag tar den här då. De har ju faktiskt, Epic Games har ju faktiskt vid säsongen där och så. De har faktiskt lagt till nytt hus där. Jag ska visa er sen. Nytt och sätta det igenom. Okej. Vi tar det sådär, för jag vill alltså bam, så vi har den där som extra så. Åh, lol. Hallå, eller? Det är inte ofta. Men när det händer, då händer det. Då jädrar det. Då är det skoj. Okej, det är någon som har här. Jag vill inte dö nu. Sådär, där tog han. Lite minisar, det tackar man för. Jag var rädd alltså när jag hörde bomber och bara, åh nej, nu är jag körd. Precis när jag hittade en Lenny Dinner Scar. Kommer han säkert döda mig och så kommer jag ha otur. Det händer inte, mer minisar. Perfekt. Vi har inte lutat färdigt här ju. Jag har ju källaren kvar där typ och så. Vi, okej. Okay. Kolla, vi har kissat allting. Perfekt. Vi har bra början här. Bra början, alltså. Det är inte dåligt. Oh, här har han förstört, ja. Bomben ligger där. Som vi inte vill ha. Tills nu i alla fall. Det är helt okej. Okay. Bam. Nice. Jävlar, han sprängde där, eller? Tur att han inte sprängde kistan. Skulle ha varit jobbigt. Här har han landat alltså. Har han lootat något mer hus än bara det här, än det här eller? Det vet ju inte vi, va? Hoppas inte det. Här har han har nog hört mig och då har han blivit taggad på att skjuta mig typ. Jag ska tacka på det. Var kom han ifrån? Han kom nog lite senare än mig, för jag kollade. Jag stod ju där några sekunder och kollade, men jag såg inte han. Han kom lite senare än mig. Med gliden. Där har vi en Lidason. Heavy shotgun. Slurp. Sniper, okej. Okay. Behövs inte. Det är inte värt det. Jag har pump. Det funkar bra med den. Och så har jag pump igen. För det funkar väl bra med den liksom. Det är inte värt det. Okej, okay, vi har bra med heals också. Det har vi. Det är riktigt bra. Men ja, man skulle vilja ha kanske 2-3 medkits istället för bandage. Det är som där. Vi är inte inne i ringen. Det är en liten bit i ringen till Fatal Fields där ungefär. Vi får ta och skydda oss med lootandet. Oh, vad var det jag såg? Var det en sniper? Ja, det var det. Nej, ska vi byta den mot... Alltså, ja, jag vill göra det. Det är coolt med hunting. Det är coolt med hunting. Jag vill så här... Det är coolt att skjuta med den och det är sånt. Det är coolt vapen liksom. Man kan göra snygga kills med den, men... Alltså, det beror på hur jag känner vilket vapen jag vill ha. Alltså, just nu känner jag att jag vill ha den snipern faktiskt. Men ibland så brukar jag känna att, nej, jag vill nog ta hunter riflen och... Ja, göra lite skills med den. Ni fattar. Jag brukar känna olika då.
SMG. Nice, sköld. Titta, titta. Får vi skynda oss alltså. Jag vill inte komma in i stormen. Jag vill ha 100 HP. Jag har så här bandage, men jag vill ändå ha 100 HP liksom, eller? Jag vill ta 75. Vill jag ha så mycket HP som möjligt. Det är ingenting där inne. Okej, jag har klart det här bara. Så att vi får lite sten, extra sten. Skadar ju inte. Det ligger till. Vi får skippa den. Bandage vi har kvar och 5 minisar. Vi får skippa den tyvärr. Då är det här kvar. Då ska vi se här. Om ni inte har sett det. Kolla, det låter redan. Det låter högt. Jag ska bara ta en kista. Oh. Ja, vi tar den. Jag visst 15 mandage, men vi tar den. Vi tar den. Kolla, det här är en DJ. Vad säger man? DJ arena typ. DJ Gunstall. Kolla, det är DJ grejer här och sånt. Och jag vet inte, ni vet Tim Berling Avicii, som en DJ, svensk DJ, som dog för ett tag sedan. Alltså han var ju känd över hela världen liksom. Det är helt sjukt, han var ju så stor. Det känns som att Epic Games har gjort det här stället för just honom. Jag har kollat runt här och sånt i dansgolvet och jag har liksom inte hittat några tecken på att det är just för Avicii, men överlag, alltså när det liksom är det DJ så att dansgolv och sånt, då det känns som att det är för just Avicii. En liten hyllning typ. Jag tror det, jag vet inte, jag har inte sett det på YouTube någonting att det finns teorier om det eller något. Eller YouTube och sånt. Jag är ganska säker på det. Det känns så i alla fall. Okej. Vi har ett medkit så det är lugnt. Jag ångrar mig inte att vi bytte bandage mot medkitet. Kolla, vi ser ingen på kartan. Det är lugnt, det här tar vi det. Vi klarar oss. Sista, den tar vi. Bunken bomb och burst, det skiter vi. Vi har liksom bästa hand med assault rifle, AR'en, så att, ja. Tar vi medkittet. Oj, det var en liten bit till då. Då drar vi dit alltså. Försöker vi dra i mitten av cirkeln typ, okej? Okay? That is the plan. Okej. Lite bit att springa, men det är... Ja. Fasen, jag får försöka... Jag får se om jag kan hitta något och redigera mina videos i. Liksom till exempel nu. Jag vet inte, jag tror inte ni vill kolla på när jag liksom springer med halva kartan till hit. Ni fattar. Så att jag försöker hitta något sånt. Just nu så lägger jag ut dem liksom helt normalt. Alltså det är inget editat någonting. Så, ja. Vi är snart i regering. Det är bra.
Där har vi en bullfight. Jädra, skojar du med mig eller? Jädrar. Är det Miffo Ninja eller? Känns typ så. Åh, kolla. Här kör han hugger nu. Ska vi... Vi pushar, eller? Okej, vi väntar lite. Ta luta, ta luta, ta luta. Åh, en till, en till. Jädra, nu är det många här, eller? Vi väntar tills han har dött. Åh. Ja, shit, det var fel alltså. What? Vart kom det ifrån? Ah, shit, jag blev ägd alltså. Åh, varsågod mannen. Kolla din loot nu alltså. Får du alla mina minisar, medkit, allting. Kolla nu, jag har fan fullt HP alltså. Ah, lyckosnubbe. Han dödade han som jag redan hade sett. Alltså... Det var först två stycken i Bull Battle. Sen så dog han då. Så kom han. De började strida. Jag gick upp där. Jag blev skjuten av någon. Jag vet inte vem det var. Jag tror det var han. För han pushade upp sen ju. Och det tog inte så lång tid innan han pushade upp. Till mig och sköt mig. I skallen. Så att jag tror det var han som sköt mig. Men medan jag byggde så dödade ju han någon. Och det var ju han som dödade han. Hon som... Rena var i fight där när jag kom. Det var bra försök. Alltså, jag försöker ge lite action i videorna. Liksom, jag vill inte vara tråkig snubbe och gömma mig och sånt. Jag vill försöka lära mig och liksom, jag vill försöka lära mig och få bättre aim, bygga snabbare. Jag bygger rätt snabbt nu ändå, eller håller inte ni med? Jag bygger rätt snabbt. Jag bygger väldigt bra. Det gör jag, men jag måste lära mig att våga lite mer och skjuta och inte bara bygga. Så att jag inte bara bygger hela tiden, utan jag måste våga skjuta också någon gång på nära håll. Efter att jag har byggt, eller innan jag bygger eller så. Och så får jag lära mig att liksom, jag vill gärna pusha så mycket jag bara kan. Så att ni får lite action och sånt i videorna. Kanske att jag dödar dem eller så. Det är ibland jag dödar dem som jag pushar och sånt. Men ja, alltså jag vill ju egentligen sätta mig i buske eller sätta mig i ett hus och campa, så att det kanske är en kvar som jag dödar och så får jag en eller två kills, jag vet inte. Alltså jag skiter inte i kills, men alltså jag bryr mig mer om att vinna än att få kills. Det gör jag, så att. Men jag vill gärna lära mig och jag vill gärna pusha och sånt liksom för att lära mig och win actions och så här få kills och sånt. Jag vill ändå få mycket kills och sånt liksom. Man lär sig inte så mycket av att campa och sånt, men ja. Det är bara att öva alltså. Men tack för, så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Vi hade väldigt tur med lootet där i början, men i alla fall, kommentera, prenumerera, likea videon. Så syns vi helt enkelt i nästa video av Fortnite Battle Royale.